Min tro är otroligt stark. Alltså, jag sitter här tack vare min tro, för att när jag började flykten från Iran med min son, då var det min tro som var min ledstjärna. Det var det enda som gjorde att jag trodde att jag kommer vara osynlig för soldater, jag kommer att klara allt. För jag trodde att Gud hade visat mig att jag klarar mig, att jag måste fly och ingen kommer att kunna skada mig. Och det var liksom, jag var helt i trans och jag tänkte, jag klarar det här. Jag kan inte säga kristen eller jude eller buddhism eller muslim. Jag har levt i så många olika kulturer, kan man säga, att man har, jag är född muslim. Och man har de här i ryggraden, tändslampan som man säger, Allah, masallah, och man känner i sitt hjärta att man har. Och sen, man tycker att i Koranen står också otroligt mycket om kristendom, om Jesus som kommer med vår 12:e imam. Och det är inte så långt ifrån varandra, varken judendom eller kristendom. Alla kallas för Ahl-Kitab, som säger att det folket som har bok. Och det är inte så enorma skillnader egentligen. Han är väldigt snygg och snäll. Jag kan inte säga, jag har aldrig tänkt hur han skulle se ut. Jag tycker att han har gett oss livet. Och man måste väl uppskatta det man har. Jag har träffat folk som är ateister och jag blir rädd för dem. Jag tycker att man måste tro på någonting i sitt liv. Den finns alltid där. Jag är här. Vi har kommit hit. Och bra liv, det beror på hur man definierar. Jag har mycket stressigare liv nu än jag hade under Saddam Husseins bomber. Så man måste hela tiden klappa ihop tiderna. Och den där nya rollen som stark kvinna man har fått, den är väldigt krävande. Jag tror att Gud har hjälpt mig att jag har överlevt alla de här svårigheterna. Och det var något syfte med det. Jag ska hjälpa andra kvinnor med utlands härkomst. Andra kvinnor även här som lever i relationer där de blir misshandlade och mår inte bra. Jag tror att allt jag åstadkommer, det handlar inte om mig längre. Det känns som att det har blivit lite större perspektiv. Så man är en liten del av det hela. Så det känns så faktiskt. Det har blivit ännu större. Förut var att min tro ska rädda mig. Men nu är det ett större perspektiv.